Muriel. Si Muriel, oh. Nakain ng chips. Ayan ang nesta kasi 12:50 kung mababa natin. Ay, Rafael! Nakampa ko man. So, hi guys, nandito po kami sa Vänersborg at ang dami-daming nagkakampa. Oh my god, ang daming bee ba tawag doon? Na yeting bubuyog. Oh my god. So, yan, magpunta na po kami sa tirahan namin. Yung cabin ba yung tawag doon? Cabin. Grabe. So, hey guys. Hello. Hey, son. There you are. We have nu I stugan och bara softa lite. För vi har varit där ute och badat. So here how are my little smoking out? Hello, Muriel. De äter nudlar, de är hungriga nu. Även Rafael. Vi väntar lite på Daryl och Tots. Ska ni få se hur den ser ut här också. Men här inne är det liksom bara dubbelsängar. Och lite kockbrå där och kylen och så. Toaletten ligger där. Jag är här. Så ser det ut. Våra stugan. Söta. Andra stugorna. Våra grannar. Så sitter vi lite. Ja. Mamma. Det är så skönt här ute. Jag typ kastar den här. Yan, basa na kami. Wala akong marinig. Ay, maligo ka na! Cheers! Cheers! Welcome here to Ursand. Basang-basa ka ng grabe. Huh? Will you see it? Yeah. Oh, may bean! Huwag kang maingay. Halika na. So let's keep the camping. Kasi yung... Den är örat.
Det här är jättekonstigt. Ska vi gå och äta nu? Napagod na. Napagod na. Di pa pagod? Vi ska äta mat, Rafael. Ah, sige. Sige. So, tara na. Kakain ako kami na sa Ursand restaurant. Gusto ka pa Ursand restaurant. Hungry, ah. Trotta after bad. Nakapagod yung swimming. Di, Rafael? Dumhava. Taco, salad pancakes, meatballs. Okay. Är det blandat eller? Ja. Meatballs! Jag tror det är buffé. Meatballs! Buffé. Har ni? Det finns allt, det finns taco, köttbullar och allt. Jag ska ha potatismos, köttbullar och gott. Ställ. Oj! Min där är hon med kom så. Oh, sarap na! Dari, hamsa ka pa mamaya, okay? Okay. Kakain na po kami, guys. I'm hungry. Kina yung pizza ko. Ang nipis. Sarap. Gutom na ako. Uy, sa kanya, oh. Ano yan? Papa!